Yes, så här heter ju rapporten Pedagogisk verksamhet vid Västernorrlands museum, en utredning av behov, mål och pedagogiska strategier för ökad likvärdighet i länet. Och utgångspunkten, nu ska vi se, var tittar jag pilen, det här, den var liksom gömd. Innehållet idag ska vi ta först. Vad var projektets syfte? Ska jag prata om lite grann. Vilka resultat vi kom fram till och hur går vi vidare? Det jag tänker att jag pratar om de närmaste 20 minuterna kanske, så får vi ha diskussion också. Ja, men syftet med projektet var ju att utreda hur länsmuseet kan nå ut i hela länet och hur länsmuseets skolpedagogiska verksamhet i Västernorrland kan formas. Och det var viktigt att få med då kommunernas och skolornas egna uppdrag och deras behov. Och utgångspunkten var att man kände att man inte når hela länet, utan Västernorrlands museum ligger ju i Härnösand på Murberget. Ett fantastiskt fin plats och fantastiska byggnader. Och otroligt fint arbete med utställningar och skolprogram och så. Men man kände att det var mest elever från Härnösand som kom på plats. Och fanns och kom på de fysiska träffarna och bokade tider. Lite grann från kommunerna runt omkring, men väldigt, väldigt lite. Och Västernorrlands län är ju väldigt stort. En stor region, stort län. Det är 7 kommuner. Ånge, Sollefteå, Kramfors, Sundsvall, Timrå, Örnsköldsvik och så Härnösand förstås. Och ja, man behövde bli bättre på att, man kände att man behöver bli bättre på att nå hela länet. Så det här projektet, vi delade upp det här i 3 delar och började med en omvärldsanalys för att titta lite grann hur länsmuseer gör idag. Dels vad har de för information på sina webbsidor. Så då tittade vi på samtliga 24 länsmuseer. Och analyserade hur försöker man nå skolorna, eller vilken information finns det för skolor. Sen gjorde jag intervjuer då med ytterligare 10 museer efter den här webbanalysen för att titta lite grann mer vilka framgångsfaktorer har man haft då för att med sin pedagogiska verksamhet. Och om man men lite grann om digitalisering och samverkan. Når man hela länet eller inte? Och varför eller varför gör man inte det? Sådana frågor. Behovsanalysen då, som genomfördes i höstas. Den handlade ju om att titta på då kommunerna. Och vad finns det för önskemål och behov hos de kommunerna i länet? Då träffade jag alla kulturchefer och skolchefer i alla kommuner och några även kulturhandläggare eller handläggare som jobbade med kulturarvsfrågor vid kommunerna. Och fick en bild av vad ledningen i kommunerna vill och vilken bild har de av och vad är skolorna behöver från länsmuseet. Så det här var ju otroligt intressanta samtal. Men som också då öppnar upp för ännu fler frågor förstås. För att en sån här studie skulle vi också vilja göra lite mer på gräsrotsnivå på skolor och lärare. Att titta vad är deras behov då. Även om deras högsta chef säger en sak så behöver det kanske inte stämma alltid överens med hur det ser ut på gräsrotsnivå. Och det var de ju också väldigt öppna med. Det sa de ju själva att nu får du ju våra synpunkter. Men det var det vi ville också komma åt i den här studien. Det var just liksom ledningsnivån. Att om man vill jobba strategiskt så måste man ju ha ledningen med. Och det var väldigt bra att göra de här samtalen tror jag. Och efter de här delstudierna så blev ju slutprodukten då en slutrapport. Där vi då har också tittat på forskningsläge och senaste vetenskapliga forskning kring de här frågorna, också Riksantikvarieämbetets kartläggning som kom ut i november om kulturarv, skola och kulturarv. Och hur
den tidigare forskningen då förhåller sig till de här studierna. Så slutprodukten blev då en slutrapport med slutsatser från delstudierna, forskningen och sen också då ett förslag på en pedagogisk strategi som skulle kunna vara utgångspunkten för arbetet vid Västernorrlands länsmuseum med de här frågorna. Så såg själva gången ut. Vad kommer vi fram till för resultat då? Och nu när det är lite kort om tid så tänker jag försöka plocka ut några russin. Och jag tänker också att jag vill koncentrera mig lite grann på vad den här behovsanalysen hos kommunerna, vad det kom fram till. Jag tänker mig att ni kanske har webbanalysen av museernas hemsidor till exempel. Kan ni ju läsa om och ni kanske har lite koll på hur det ser ut och så. Så att jag tänker att den här delen kanske är lite mer intressant. Och 7 kommuner då med 7 kulturchefer och skolchefer. Det var intressant att se, även om kommunerna skiljer sig åt så fanns det en hel del gemensamma nämnare. Och vi ställde ju frågor både om vilken målgrupp som man ville, ja, vilka målgrupper museet ska jobba med. Vilka kortsiktiga, långsiktiga strategier eller mål man ska ställa upp. Och på vilka aktiviteter man önskar och så vidare. Vi pratade också om samverkan och digitalisering. Men det som kom fram då, vad som var gemensamt med alla 7 kommunerna var ju att man ville att den huvudsakliga målgruppen skulle vara grundskolan. Och då hellre kanske mellanstadiet och högstadiet än de yngre åldrarna. Och flera nämnde ju förstås också förskolan och gymnasiet som viktiga målgrupper. Men det var verkligen, man märkte verkligen att grundskolan vill man att man ska satsa på i museet. Så det var en gemensam nämnare. Men han också samtliga kommuner poängterar kopplingen mot läroplanen. Att det är oerhört viktigt när museer jobbar tillsammans med skolan. Det blir mycket tydligare för både ledning och de enskilda lärarna. Och i skolans värld så är det väldigt mycket tidsbrist. Så vill man direkt kunna se vad är det för nytta med det här. Så att det är en medskick jag vill skicka med till alla. Jag vet att det görs väldigt fint jobb med läroplanerna på många museer. Men det syns inte alltid till exempel på webben heller. Även om man gör det så är man inte helt tydlig. Ska vi ta Helenas fråga direkt när det är i anknytning till det här i chatten? Om det fanns några motiveringar till varför just mellanstadiet och högstadiet? Om det är lättare att hitta kopplingar till läroplanen? Ja, om det är lättare att hitta kopplingar till läroplanen är jag inte helt säker på. För jag tror att även på lågstadiet finns det väldigt, väldigt mycket du kan jobba med, även gymnasieskolan. Om jag bara snabbt tänker efter så... Jag tror snarare att man kände att man tappar lite intresse. Alltså att småbarnen är lättare att motivera när det gäller kulturarv, historia. Man kanske gör mycket sin närmiljö som är kopplat till de frågorna. Historiebruk och källkritik och de här frågorna. Som kan vara lite svåra att arbeta. Många lärare kanske upplever att det kan vara svårt att arbeta med. Det kanske är sådana saker som man skulle vilja ha stöd i från skolans håll. Som jag upplevde det i de här samtalen. Också frågor som handlar om lika villkor, nationella minoriteter och sånt. Och det är då kanske det finns faktiskt en starkare koppling till läroplanen. Nationella minoriteter till exempel kommer ju lite högre upp på mellanstadiet och högstadiet. Men jag tror att det var snarare åldern, att man vill motivera högstadieelever till exempel att man gör roliga saker. Man motiverade också det här med att man behöver komma utanför skolans 4 väggar, att det är ju jätteviktigt och man gör det ganska lite på högstadiet. Man kanske gör det lite mer när barnen är yngre. Så att det fanns
kanske inte man kanske inte så tydligt motiverade, men jag tycker att anade liksom med såna orsaker i de här samtalen. Ytterligare en gemensam nämnare var digitalisering. Samtliga kommuner vill att museet jobbar mer digitalt. Och där spelade det inte så stor roll var kommunen låg i förhållande till museet. Så det kanske var de här tre sakerna, målgruppen, läroplanen och digitalisering, som var väldigt tydligt att alla tyckte i princip lika. Sen hade vi också variationer mellan kommunerna, vilket man kan nog förklara mycket, just dels var kommunen ligger i länet, avståndet till museet och också avståndet till en större stad. Ju längre bort från Härnösand som kommunen ligger, så hade man också mycket tydligare önskemål kring en större variation av aktiviteter. Och digitaliseringen kanske blev ännu mer viktig för de kommuner som ligger längre bort. Vi diskuterade ju också, för att jag vet att flera län, Uppland, Halland, Jämtland bland annat, har ju haft subventionerade bussresor, så att elever har kunnat åka till skolan, för att kostnaden för skolan har inte blivit så hög för resorna till exempel. Och vi diskuterade ju det här, och Ånge och Örnsköldsvik sa ju det direkt, att det spelar ingen roll hur gratis eller hur billiga bussresor vi skulle få, för att vi kan ändå inte komma, tidsåtgången blir ju alldeles för stor. Och därför ville man också att man skulle jobba mer med lokala platser i länet, att man skulle kanske skapa läraktiviteter eller skolprogram kring platser som skolan snabbt kan nå under en och samma arbetsdag. Att man kan besöka den platsen och göra någonting där. Och sen kanske då i kombination med digitala aktiviteter, att man skulle kunna träffa en museipedagog, ha ett möte online och sen bygga upp ett program genom att man gör någonting på plats tillsammans med någonting, att man gör någonting digitalt. Så man hade kanske lite, man ska kalla det för högre krav vet jag inte, men man hade en annan syn på vilka typer av aktiviteter som skulle vara bra för de här kommunerna att museet tar fram. Sen märkte man ju också att de kommunerna, Sundsvalls kommun och Örnsköldsviks kommun, som har egna stadsmuseer, hade inte lika stora behov av att... Man uttryckte inte lika stora behov av att samverka med länsmuseet heller, utan man tyckte att man hade ganska bra, som i Sundsvall här, Sofia som är här från Sundsvall kanske blir glad av att höra, att de var väldigt, väldigt nöjda med hur samverkan och vilket arbete man gör just nu också med att ta fram en plan för hur man ska jobba med kultur och med barn och unga. Och att man hade då man hade aktivt museum i stan, så att man kände att men vi behöver kanske inte länsmuseet, men samtidigt ville man samverka kanske mer kring övergripande frågor, kring till exempel digitalisering och samverkan på andra sätt. Kanske inte att man behövde aktiviteter just för deras barn och unga, men man var inte ointresserad av samverkan, men inte heller att man kände inte av det här lika stora behovet som till exempel Kramfors och Sollefteå uttrycker. Ja, så variationerna berodde då på avstånd till museet, eller om man hade ett eget museum redan på orten eller i kommunen. Man önskade olika typer av aktiviteter och olika grader och olika variationer av samverkan också. I slutrapporten så kokas ju de här resultaten ner i ett antal rekommendationer som jag ville säga några ord om. Jag måste kolla lite på klockan här också. Så att. Och sen också då en pedagogisk strategi. Och den kommer jag ju prata om vid ett annat webbinarium, så den tänker jag inte säga så jättemycket om idag. Men de här rekommendationerna då, det är 4 stycken rekommendationer
med under, liksom med punkter under var och en. Och den första rekommendationen till Länsmuseet är, som vi ger i slutrapporten, är att skapa relationer och möjligheter till ömsesidigt erfarenhetsutbyte och kunskapshöjning genom samverkan. Samverkan är oerhört viktigt, och det ser man ju också i den här kartläggningen som Riksantikvarieämbetet har gjort, att vi behöver jobba med de här mycket mer medvetet och kontinuerligt och koncentrerat för att det ska bli någon varaktighet i det också. Och när jag frågade kommunerna kring just hur samverkar man idag med Länsmuseet, så var det var väldigt lite samverkan, och det var väldigt personberoende. Den samverkan som fanns var väldigt personberoende. Så det behöver ju liksom göras på en nivå som också oberoende av vem som sitter på en viss funktion, att samverkan inte fallerar om en person skulle byta jobb eller vad det skulle kunna vara. Så man behöver mer medvetet och strategiskt jobba med samverkan. Och det behöver man ju göra på flera olika nivåer, både med elever, lärare och skolledningar i hela länet, men också med pedagoger, museer och kulturarvspedagoger på länsnivå. Gärna också på nationell nivå. Och så samverkan mot högre utbildning och lärare, särskilt då lärarutbildning och forskare vid Mittuniversitetet som jobbar med kulturarvsfrågor. De relationerna behöver man också bygga vidare på, även om det redan fanns lite grann också, så behöver det bli starkare. Den andra rekommendationen är att öka medvetenheten och kunskapen om museet som lärmiljö. Och det kan man då, om man ändå jobbar mycket med samverkan, så är ju de här samverkanspartners de viktigaste mottagarna, kan ju tycka. Men vi har ju också den allmänna publiken. Så du behöver jobba med att öka medvetenheten både mot dina samverkanspartners, men också på webben och sociala medier. Och det tycker jag också att många, liksom, både Västernorrlands museum och många andra museer är ju väldigt, väldigt duktiga på det här. Men det går ju att göra ytterligare saker och jobba mycket med bilder och informationen, så att den är mer riktad mot lärare och elever. Om man då tänker på skolan, om man inte tänker på den vidare publiken. Och medvetenheten kan också öka genom samverkan om forskning, kring forskning om museer och pedagogik. De här hänger ju ihop väldigt, väldigt mycket, de här rekommendationerna, med varandra. Den tredje rekommendationen är att kombinera flera olika lärmiljöer och metoder för att då kunna möta kommunernas olika behov och för att nå ökad likvärdighet i länet. Och det var ju det som var utgångspunkten för det här projektet. Så det är viktigt att också tänka ut mer exakt vilka aktiviteter ska vi jobba med för att nå länet på ett bättre sätt. Och det blir ju komplext, så är det ju. Men man får ju välja lite grann var man ska börja. Men jag tänker att man behöver jobba både med utveckling av de fysiska lärmiljöerna, de digitala lärmiljöerna och med lärresurserna. Både på webb och det som man kanske har på plats. Och det behöver finnas då lärresurser till varierande åldersgrupper, och framförallt att det ska finnas i flera olika ämnen och inte bara historia. Uppsökande verksamhet blir ju viktigt i en län som har långa avstånd, men långa avstånd kan ju också sätta käppar i hjulet för uppsökande verksamhet, för det blir för långt att åka även för den om du skulle ha resurser till det från museets håll. Så det behöver kombineras då med den typen av aktiviteter som jag redan nämnde. Att man gör någonting ute i kommunerna med deras intressanta platser, lokala platser. Och satsa mycket på det också. Och där tänker jag att man, jag vet att Värmlands museum har ju något som heter Care Off.
de jobbar utifrån en tydlig struktur och har ett par kommuner varje år som de satsar på och de åker ut till och är där en hel vecka eller en längre period, flera dagar, och träffar både rektorer och sen förstås lärare och elever och gör aktiviteter med skolorna. Så det skulle kunna vara ett sätt att jobba med både då uppsökande verksamhet och göra någonting lokalt. Sen behöver museet också bli bättre på att jobba med ämnesövergripande teman och innehåll som har en tydlig koppling mot läroplanerna. Och där finns det ju otroligt mycket att jobba med, intressant att jobba med demokratifrågor, lika villkor, normkritik. Har ju nämnt nationella minoriteter, hållbar utveckling, historiebruk och kritiskt tänkande. Och som har då direkta kopplingar mot läroplanen och visa exakt hur ser den här kopplingen ut och varför ska vi göra det här tillsammans. Sen behöver man ju samtidigt jobba med att stärka den pedagogiska kompetensen. Och ha en personalstyrka som är lämpligt för uppdraget. Och här är det ju, det är resursfråga förstås. Men hur ska man jobba smart då? För att har man inte råd att anställa så många pedagoger som man skulle vilja anställa, så behöver man tänka till och ha en plan för det. Så behöver man också ta tillvara den befintliga kompetensen och kunskapsbasen som finns hos museets personal. Det är ju otroligt duktiga medarbetare som har pedagogisk kompetens, både formell och informell. Och det behöver man bli bättre på att samordna och ta tillvara på. Nu har vi skapat då ett pedagogiskt team som kommer kontinuerligt arbeta med de här frågorna. Jag ska berätta lite mer om det snart. Men två otroligt viktiga punkter som hänger samman med det här sista rekommendationen är ju att man ska skapa utrymme för pedagogisk reflektion och kompetensutveckling. Jag tror att man ofta gör saker, att man har en bra idé och så kör man på det. Och det blir väldigt bra. Men man kanske inte har tid att stanna upp och tänka efter. Vad var det som var bra? Och vad ska vi göra med det här på sikt? Ska vi behålla det så här? Ska vi köra med det här nu? Och varför gör vi det om vi väljer att fortsätta med det här? Eller ska vi utveckla det åt ett annat håll och varför gör vi det? Så att ett systematiskt kvalitetsarbete med utvärdering och resultatuppföljning är ju otroligt viktigt när man har knappa resurser. Så det är en av de kanske viktigaste rekommendationerna, att man har en plan för vilka mål man ska ställa upp, hur ska man följa upp det, hur ska man utvärdera det och vilka prioriteringar behöver man göra. Och då tror jag att man vinner väldigt, väldigt mycket. För både kvalitet och för de här relationerna som man har utåt, om man har en tydlig plan i huset, så att säga. Ja, nu har jag sagt en hel del av de här, så att bara för att färska upp minnet, hur kan vi då möta behoven hos kommunerna och skolorna? Lärarna. Variation, utveckla de befintliga lärmiljöerna, digitalisering, jätteviktigt, kombinera med uppsökande verksamhet, lokala platser och arbete mot läroplanen. Den pedagogiska strategin som också finns med i rapporten som ni kan läsa om efter seminariet och sen komma och lyssna på mig en gång till. Där har vi tagit då fram ett förslag på en vision, mål och en pedagogisk idé som ska kunna stämma överens med den här visionen och målen. Hur ska man kunna nå målen? Och så verktyg för genomförande, utvärdering och uppföljning. Det som man kommer behöva, och det är en av de sakerna som museet jobbar med just nu. Pedagogisk idé finns också med i slutrapporten, och det här ska jag inte heller säga så jättemycket om, utan jag kommer berätta lite mer om det i april. Men
Här kan ni bara få se vilka begrepp vi har jobbat med och vill liksom in i framtid, ta med oss in i framtiden. Hur är delaktighet med hjälp av till exempel medskapande pedagogik och kreativt och aktivt lärande? Och sen då digitalisering. Oj, nu har det blivit något fel här. Nej, det var jag som klickade bakåt. Titta, jag bara, har jag nu animeringen helt galen. Men det var mina fingrar som slant. Teknikstött lärande då. Och teknikstött lärande, digitalisering, det kan man ju jobba med både i det fysiska rummet om man har fysiska träffar eller om man träffas online. Så det är också viktigt att komma ihåg. Så här har man några utgångspunkter att jobba vidare med i den här pedagogiska strategin. Ja, men vad händer nu då vid Västernorrlands museum just nu? Jag håller på att rekrytera en kulturarvspedagog och det är väl princip klart. Så att jag vet inte om det är påskrivet, men jag hoppas att det kommer finnas då en kulturarvspedagog som kommer in här under senare delen av våren och börjar jobba med. Och tjänsten är utlyst som att man har stort ansvar för de strategiska frågorna och för samordning. Och det här teamet som jag nämnde då, teampedagogik kallar vi arbetsnamn för det, är ju personer som har jobbat en del med olika pedagogiska frågor vid museet tidigare. Vi har både programansvariga, person som jobbar med utställningar, person som jobbar med dokumentation och digitalisering en del. Så att det är ett team som man har satt ihop för att komma undan de här stuprören som kan lätt bli. Annars. Jag fortsätter att arbeta med pedagogisk strategi för att bredda den. Att inte bara är barn och unga, alltså elever som är målgruppen. Utan för att bredda det för hela museets då pedagogiska verksamhet med fler målgrupper. Sen under våren så har man kört igång två mindre pedagogiska projekt. Ett kring 1721 och en om forntiden. Här håller man på att ta fram en lärarhandledning och olika lärresurser. Och för forntiden finns det, det kommer en utställning då, och där har man planer på att bygga upp ett forntidslabb. Så det är mycket, mycket spännande saker som händer i de här projekten. Och sen har vi då lämnat in en ansökan till Kulturrådet om utvecklingsbidrag. I ett projekt och jag tar de sista minuten till att berätta jättesnabbt om vad vi vill göra där. Det är samverkan kring kulturarvspedagogiska frågor. Och ett nätverk då som vi vill bygga upp kring för erfarenhetsutbyte och kunskapsbyggnad och kompetensutveckling. Och det är 8 länsmuseer inklusive Aite i norra Sverige, Norrbotten, Jämtland, Västernorrland. Och vi har Skellefteå museum då, som representerar Västerbotten, Gävleborg, Dalarna och Värmland. Och så Aite som representerar Sápmi som är med i den här ansökan. Vi har också inlett samverkan med 4 universitet, Luleå Tekniska, Umeå, Mittuniversitetet och Dalarnas, Högskolan i Dalarna. Vi vill också jobba mot skolan, det är inte helt klart än hur vi gör det. Men det finns med i projektansökan att vi vill utveckla samverkansformer mot skolan. Men också mot arkiv och andra museer. Och förutom ett nätverk så vill vi också göra mindre pedagogiska delprojekt i det här projektet för metodutveckling och ta fram även innehåll med lärresurser och så. Och jobba med de här olika frågorna, flera av dem som är med i den här rapporten då, kring digitalisering, historiebruk, nationella minoriteter och så vidare. Så att vi försöker baka in teman. I det här projektet då, som är angelägna för att nå ökad likvärdighet i samtliga våra län. Så att vi får hålla tummarna att vi får medel för den här projektansökan så att vi kan fortsätta
jobba vidare i högt tempo. Man vill ju inte tappa fart när man en gång har kommit igång. Yes. Vi vill också då titta på hur vi ska kunna dela resurser med varandra på ett bättre sätt och arbeta med delningskultur. Och sen ett treårigt projekt vi söker för och sista året vill vi då genomföra en digital konferens som skulle vara öppen för en större publik för att sprida resultaten från projektet. Och så lite reklam för den här nästa det webbinariet jag kommer hålla den 20 april. Och då tänker jag att då ska det vara fokus på den här pedagogiska strategin och vilka fördelar det finns då med att arbeta strategiskt och systematiskt när det gäller pedagogisk verksamhet. Och länken till rapporten hade ni redan fått. Och sen blir jag nyfiken på... Molnet, ja, det är de här sakerna som jag skulle vilja prata då mer om den 20 april. Så jag hoppas att ni kommer då och är med och lyssnar mer kring hur man kan jobba strategiskt. Men då öppnar jag för fler frågor.